Hej och välkomna till ett nytt avsnitt utav Hembryggning för alla. Och vi ska sätta igång med en ny spännande bryggning idag. En sak som jag aldrig gjort förut. Och vi ska göra en somrig, god mango-IPA. Som jag har knåpat ihop själv med lite inspiration ifrån nätet. Tittat på massa recept och så har jag suttit i Brewfather sedan och komponerat ihop det här receptet. Målet var att det skulle vara hyfsat enkelt, inte för mycket maltsorter och inte för mycket humlesorter utan ganska basic. Så jag kommer lägga det här receptet ner i beskrivningen så ni kan läsa sen. Men basic, vi kör med sorter som basmalt, Munich malt och sen så kör vi jag tror inte jag fick den från ölbryggning.se. Det var, vad fan fick jag istället? Jag fick Chateau Clara Claire istället för, jag tror inte, eller det var antagligen jag själv som inte hittade de här sorterna på ölbryggning.se, så därför har jag beställt dem. Så jag ska inte ge någon skuld till ölbryggning.se för det. Men det blev Chateau Clara Claire istället för Carapils malt. Och sen så kör vi 700 gram havregryn. Det vill säga oatflakes. För att få den här hazy och väldigt fylliga, lite mer mustiga smaken i IPA. Och så kör vi också 750 gram, tror jag det var, va? Jag hittar inte vikten här. 750 gram indisk mango. Som jag har beställt på en indisk nötshop. Direkt importerad från Indien tydligen. Jävligt god att göra mangolassi på också. Om ni känner till om ni har varit i Indien någon gång. Men det viktiga då i en IPA såklart, det är ju humlen. Och där valde jag också att gå med en ganska basic, nu ligger de i frysen fortfarande, jag ska mäta upp det medan vi mäskar alldeles strax. Men humlen blir då Simcoe och Citra. Simcoe som bitterhumle och sen så kör vi hopstand på både Citra och Simcoe. Och sen så kör vi torrhumling med Citra och Simcoe sedan också. Det blev lite problem med, där var det faktiskt ölbryggning.se's fel när jag beställde för att jag fick frystorkad humle istället. Vilket ju egentligen ska vara bättre, men vi tar det sen när vi kommer till humlen. Jag tror grytan står på 67 grader och detta ska mäskas i 65 grader. Så jag tror det är dags att sätta igång. Jag tänker att det blir en ganska kort video idag. Vi kör, jag har lite bråttom och jag har inte tid att lägga ner så mycket på vinklar och skit och sådär. Så att jag tänker att ni har ju varit med förut. Det finns ju långa videos i den här kanalen förut om hur vi brygger öl. Så jag vet inte fan, det kanske blir en lång video ändå. Får se hur humöret är. Men det kör väl dags att mäska då. Sådär, jag tänker att vi börjar väl med havregrynen först. Och då, ni vet ju hur det här går till. Ni som inte har sett mina videos förut vad det gäller ölbryggning och så har ju den här fina gasspisen då som vi använder för att göra våra bia-bryggningar. Och när man häller i malten då, det är viktigt att man får det bit runt så att det inte klumpar sig och sådär. Man ser ju redan nu att det här kommer bli hazy. Sen så har vi ju bestämt faktiskt korrekt mängder, 4 kilo med risotto. Och sen så har vi en påse på 1 kilo som vi bara ska i 1,5 kilo. Då kör vi ju vågen här då med den här. Så bara korrigerar vi det. Sen så gör vi så att vi bäddar in hela den här i grytan sen med en vinterjacka och inte spännband med sådana här som man köper på Biltema ner. Sådana här gummiband, stora. Jag kan visa det sen. Men det är inte så mycket mer filma. Jag kör på och mäskar för ner resten av malten här i grytan. Och så
kör vi, så ses vi sen. Ja, sista malten är inne då och som ni ser så är det ganska fullt här. Det var faktiskt ett medvetet val jag gjorde idag. Jag tog några liter extra i mäskvattnet här för att, alltså när jag värmde upp det såklart. Men jag misstänkte att i och med att vi ska ha så mycket havregryn i så tänkte jag att då är det bra att ta lite mer vatten och så kokar vi bort det sen bara. Det kommer säkert också fastna mycket i själva lakningen då i påsen. Så jag tror inte vi får ut kanske lika mycket. Ja, jag vet fan. Det var bara en känsla jag hade. Det är väl lite så. Man lär ju känna sin utrustning efterhand när man brygger. Så jag kände att det kändes som ett naturligt val. Nu ska vi också kolla temperaturen här innan vi bäddar in kastrullen i jackan då. Misstänker att i och med att jag har varit ganska noggrann med att röra runt allting så kan temperaturen ha sjunkit några grader. Men då kör vi på lite värme bara underifrån så löser det sig. Så tänkte jag att under tiden som det står på mäskning så ska vi mäta upp humlen också, så var det förberett sen. Så att allting är klart. Ja, i takt nu med att jag håller på att få upp temperaturen här nu, gasspisen är på lite, så har jag min vanliga ugnstemperatur där på krockbotten där. Och men så köpte jag också en sån här på AliExpress. Det kan man ju ha till väldigt många saker, men jag tänkte att fan, jag får plocka fram den här idag när vi ska brygga öl. Jag tänkte att okej, det kan vi testa, men då får man ju liksom röra om så här. Så att man får upp riktigt temperaturen från botten. Och då säger den här 65-66 grader och stektermometern säger 64 grader. Så att det stämmer väl hyfsat bra då, så slipper man egentligen, när man väl har verifierat att det funkar liksom, så kan ju det vara ett bra sätt att slippa ha i den jävla stektermometern hela tiden. Men ja, nu är vi i alla fall snart uppe här i 67 grader. Ja, här ser ni då de här banden jag menade. Och jag kan inkoppla allting och temperaturmätaren här uppe. Så nu ska vi då mäska detta i en timme, tänkte jag. Så ska jag fixa lite annat så länge och så ska vi sen mäta upp humlen som vi behöver idag. Det mesta av humlen ska ju ta humlan sen, men ja, vi mäter upp dagens humle här alldeles strax. Ja, grytan håller 65 grader. Jag kanske sa 67 innan, vet fan. Ja, men det är fel. 65 grader ska det vara. Så nu till humlen då. Vi ska tillsätta enligt receptet då 30 gram Simcoe som bitterhumle. Och efter jag hade gjort den här beställningen på ölbryggning.se då så ringde de och sa att de hade slut. De hade fel lagersaldo i webbshoppen. Så han frågade om det gick bra att de skickade såna här kryohumle istället. Antar att den är frystorkad liksom. Så jag sa det funkar väl bra. Och då sa han att ja, det är rekommenderat att du använder hälften så mycket då. I och med att den är mycket mer antagligen inget, vad heter det? Ingen moist, vad fan säger jag? Ingen fuktighet i den, alltså inget vatten i den. Den är så pass torr så att det är liksom bara växtmaterial. Så att han sa hälften så mycket kryohumle som normala humlepellets var tanken då. Då får det bli 15 gram här då. Den ser väl precis ut som vanligt, tycker jag. Ja, 16,6 blev det. Men det får väl gå. Jag gillar lite bitter lite extra bitterhet skadar inte. Men den ser ju som ni ser ut som vanlig humle liksom. Vanliga humlepellets. Så nästa steg vi ska ha, det är ju sen då i hopstand så ska vi ha 65 gram Simcoe. Fan, om den här knackvågen kan väga så här många gram. Vi får se. 49, ja då.
66 där. Och sen så har vi också i hopstand så ska vi ha lite Simcoe också. Och då är det 65 gram. Ska vi nollställa den bara. Då är det alltså 30 gram då ungefär. Ja, det är bara 10 gram kvar där. Ska vi hämta till. Gram vi skulle ha typ 32. Där, ja. Så fan visst är snuvig. Det är ju så att jag var ju pizzabagare en gång i tiden och då blev jag mjölallergiker. Så allt det här dammet när man rörde ner malten i vattnet innan gjorde att jag blev snuvig. Så det är därför jag är lite förkyld, låter det så. Men nu så har vi då humlen här i ordning som vi ska ha i det. Hoppstanden gör vi sen så att vi väntar till att ölen sjunker ner till ungefär 80 grader. Så att vi får lite mindre bitterhet men ändå humle för att optimera humlesmaken helt enkelt. Det är ju så att ju varmare temperaturen är, ju därför man tillsätter humlen i koket så blir det ju mer bitterhet. Men om man då vill ha ut så mycket utav humlesmaken och ingen bitterhet istället så kan man tillsätta humlen i vad som kallas hopstand. Eller whirlpool. Kommer väl göra en snurr, försöka få, men det brukar fan aldrig funka för mig. Tanken är att man swirlar runt vörten i kastrullen och att humlen då samlas i mitten. Sen när man tar tappkranen så kommer humlen ligga kvar i mitten. Men det har ju typ aldrig hänt. Inte för mig i alla fall. Så vi ska göra det. Och sen så ska vi jäsa det här ganska snabbt. Tänkte jag vi ska använda kveikjäst. Voskkveik. Så jag tror att det här kommer väl jäsa ut på ett par 3 dagar hoppas jag. Kanske eventuellt tillsätta lite jästnäring också. Får vi se så att det blir en riktig kanonfart. Sen så ska vi ha i mangopurén kanske. Vi får se hur snabbt det går att jäsa. Men vi tänker att vi har i mangopurén kanske på 3:e dagen kanske. Och sen när den har jäst ut nästan helt också. För den kommer också jäsa. Det är inga riktiga tillsatser i den här. Så ska vi då ta humla med också då sista gången citra och Simcoe. Och sen så tänkte jag att vi ska nästan försöka ha det här på fat om en vecka ungefär faktiskt. Det brukar ju gå så jävla snabbt och det är det som jag uppskattar med kveikjästen också att det jäser jävligt rent. Antingen lutar kveiken eller för de lagren jag bygger eller vossen då för mina IPOR. Det är ju alltid tid är alltid en bristvara så att det blir ofta bra med kveikjäst och det jäser hyfsat bra i rumstemperatur också. Skulle egentligen varit kanske lite högre, typ 30 grader kanske. Egentligen, men ja, det funkar ändå bra med rumstemperatur som är här ungefär 25 grader typ. Så ja, vi väntar väl då på att vi ska börja laka en stund innan så förbereder vi lakvattnet. Jag tänker vi ska laka med ganska mycket vatten och köra ett ganska dramatiskt kok så att vi får ner våran mängd till där vi vill ha den. Jag tror också i och med att nu när vi har havregrynen i så kommer det bli lite mer, inte så kompakt utan det blir kanske lite mer grötigt än vad det brukar bli. Så då är det bra att ha lite extra lakvatten tänker jag. Vilket vi sen gör oss av med i koket så att vi får ut så mycket som möjligt utav det här och även skölja ner allt det där fina hazy grejerna vi vill ha som vi får utav
havregrynet då. Så det är väl planen. Så nu ska jag väl hitta på något annat så länge. Så vi ses väl här om en halvtimme ungefär. Ja, vi är klara och det var som jag misstänkte. Det var ju med allt havregryn så var det lite mer grötigt än vanligt. Och när jag skulle lyfta upp påsen liksom så tog det en jävla lång tid. För jag brukar alltid låta det rinna av lite först innan jag sätter i den i min lilla ställning här. Så det var bra träningspass. Så nu är man stark. Så det är lätt för att laka det här då. Och det gör vi som vanligt med att vi har vatten här då som vi har värmt upp. Och så kör vi bara det i silen här över och så fördelar så gott vi kan över malten här då. Och så rinner det ner. Och sen så brukar det vara ungefär en ganska bra regel att man är tillbaka ungefär där man började mäsklingen liksom. Så att i mitt fall då ungefär en 26-27 liter så kokar vi bort sen lite extra mer idag ner till typ 21-22 kanske i vårat mål. Ja, koket är igång och jag håller på att skumma lite här. Skumma bort den värsta utskiktet här. Det är ganska mycket sånt här. Jag kan tänka mig att det beror på havregrynen kanske. Så ska köra i första bitterhumlen här då. Som ska ligga i en timme. Vi nollar koket här då. Eller startar timer nu. Alexa, set the timer for 60 minutes. 1 hour, starting now. Sådär. Och så kör vi i den här bitterhumlen då som var Simco. Ska vi se hur mycket det börjar bubbla här då. Ta det lite försiktigt. Det är ganska mycket i. Ja, det var inte så farligt reaktion. Det brukar vara mycket värre. Säger jag. Så kanske det kommer nu då. Nej, det var inte så farligt. Så det kommer väl. Nu ska vi göra så här då. Nu ska vi ingenting i mer med humle förrän efter koket. Vi ska ha i 500 gram socker också. Ungefär när 10 minuter är kvar av slutet för att ta upp alkoholhalten lite. Jag har inte berättat ännu vad det kommer bli för procent på den här. Men det kommer ju beräknat vara 6,4%. Eller inte nu. 7,4%. Så det ska bli bra. Så sen har jag låtit antecknat lite här. Jag tänkte lägga lite noteringar i receptet så ni kan kolla sen i länken nere i beskrivningen då. Men ja, inget konstigt. Så nu har vi en rast på 50 minuter här. Så ska jag ut och tömma maltresterna. Ut och tvätta påsen och allt sånt. Det tråkiga som vi har med hembryggning att göra. Men vi är tillbaka om en timme ungefär. Så, halvtidsvila i koket kan man väl säga. Och jag upptäckte en tråkig sak nu när jag var ute och tvättade maltpåsen. Och det var ju att min koppling till kylspiralen hade börjat läcka. Så att vi får väl nog köra kylningen utomhus tror jag. Så vi försöker hålla bort allting. Ja, vad fan, vi får se hur det blir. Annars så kommer det läcka massa in i köket och det blir massa bekymmer. Så vi gör så. Så att vi ska ha om 20 minuter ungefär. Så ska vi sätta i kylspiralen och tillsätta 500 gram socker. Så vi gör väl det då. Och sen så är det väl inte så mycket mer. Förresten, vi hade ju jag tog ju ett pre-boil-värde här med hydrometern på vad det kommer ligga på. Och ja, färgen ser väl hyfsat okej ut ändå. Jag tycker den är lite väl klar faktiskt. Men jag hoppas att mangon gör den lite mer disig. Och kanske lite mer gul. Jag vet inte vad ni tycker om färgen. Jag tycker den ser väl... Ja, den ser fin ut måste vi säga.
Och sen så har jag också blötlagt våran Voskvik-gäst, Lallemans. Och gjorde jag nu en halvtimme innan. Vi ska ju kylas ner oss också. Det ska ta en timme innan vi får i gästen härifrån. 35 grader typ körde jag i gästen och rörde om lite och så har jag plastat in den här för att det inte ska komma in något skit i den. Så ja, det är väl så som det ser ut just nu. Och så ses vi väl där ute sen då när kylspiralen ska kopplas på och allting ska kylas ner. Så där ja, då har det gått ner i 80 grader ungefär. Lite knappt. Så då ska vi köra i våran humle här som vi låter detta ligga i en halvtimme ungefär. Som sagt för att alla humleoljor och sånt ska komma ut i vörten liksom. Så jag har ju då förberett med, jag la i både kylspiralen och den här lilla sleven då 10 minuter innan. Tillsammans med, jag kanske sa ett halvt kilo socker, men 400 gram socker drinksocker hade vi här då. Så det ska få stå här en halvtimme. Vi rör om lite så att humlen löses upp. Gör lite whirlpool ändå, men tror inte det funkar som vanligt. Trasslar in mig i värmespiralen också, eller värmesensorn också. Ja, så det får vara kvar där för länge. Så avvaktar vi lite stund och så ska vi kyla ner där sen, utomhus då. Ja, då var vi ute på altanen här och min son står där borta och ska sätta på vattenkranen nu. Vi ser hur det går. Vi får köra här då. Jag har sett på full fart. Ja, det kommer här nu ja. Ja, vi ser. Vi ska väl ha ner det här till lite dryga, det var 65 grader när vi kom ut. Vi får vattna gräsmattan lite nu då och så ska vi ha ner det här till lite drygt 30 grader innan vi kör över det på jäsinken då. Så ja, vi ses inne igen. Ja, var vi inne igen och vi ska tappa upp det här på hinken då. Nu är det ju väldigt viktigt så här långt, från och med nu så ska ju allting vara desinficerat, ingenting får komma i kontakt med vörten som inte är desinficerat. Så att nu ska vi köra i vörten på hinken här och det brukar alltid vara lite spännande tycker jag. Jag ska bara se om jag har något större kvar där. Så där. Ja, så det är lite mer att göra. Bara kolla så att kvarnen på jäsinken är tom också. Så nu kör vi. Ska vi se. Jag förväntar mig en bastant humlekaka i botten på det här. Så att ja, vi ska försöka få i lite syre i detta också innan vi kör jästen sen. Och jag tog ett hydrometervärde också som vi ska kolla på när vi har satt oss vid bordet igen. Men vi kör vidare här på golvet och så ses vi på bordet sen då. Äntligen inne igen och det har ju gått bra där. Nu tar ju allting så mycket längre än man tror ändå. Så att nu har vi detta gästen legat och i blöt här i en timme kanske. Och det syns ju ganska bra. Den har börjat bubbla upp här ordentligt ser vi. Så det blir bra att föra i det. Vi ska röra i lite syre till också. Eller vi kan köra i gästen först faktiskt. Och då gör vi bara så här. Och kör bara i den helt enkelt. Ja, det ser bra ut där. Kvik är så jävla coolt. Vörten är nu då också, och där är ni.
Vatten inne då också 32 grader ungefär. Mätte jag. Jag tog in den. Allting på plats. Sen så kommer jag inte köra något jäsare på det här för att jag har byggt med Quake förut. Det blir alltid en väldig fart så att så fort vi är färdiga så ska jag sätta på det här blow-off-tuben och ner i en flaska med vatten. Så får det stå och bubbla här. Så nästa grej då. Det är ju att precis när jag hade gjort koket så tog jag ett telemetervärde. Då har vi färgen igen då. Tycker den ser fin ut. Den är lite för blank kanske, jag vet inte. Men det spelar ingen roll. Mango kanske gör lite att det kommer till lite mer färg på den också. Jag vet inte, vi får se. Jag har aldrig gjort sånt här förut med frukttillsatser i öl. Så att det ska bli väldigt spännande. Jag vet i alla fall att den burken mango som jag hade till när jag gjorde lassi häromdagen. Den var ju fantastiskt gul och fin. Så att om den nu ger av sig lite gulhet och lite dimma i ölen så kommer det här ju bli perfekt känner jag. Så det här ska väl egentligen då avsluta dagen om jag inte har glömt något annat tror jag. Jag kom ju på det sen när jag tog ut kastrullen att det var ju inte själva fästet på vattenslangen som var fel utan det var ju fästet på min Biltema-pistol som man har att spraya med. Så att det tänkte jag inte på när vi sätter på vattnet ens men det läckte ju ingenting. Så jag kunde lika gärna dra in det genom köksfönstret som man brukar göra. Så ja, nu vet vi det i alla fall att nästa gång så kan vi dra in slangen genom köksfönstret igen då. Så ja. Det är väl inte så mycket mer att säga än att vi är väldigt nöjda med dagen som har varit. Det har varit ganska lugnt och skönt tempo. Ibland så blir man lite förbannad för att det ska ta sån tid och allt sånt där. Men då har det varit lugnt. Det kan ju ha att göra med att min fru inte är hemma också. Det kan vara en bidragande orsak. Så, men nu ska vi inte snacka massa skit mer utan vi ses väl i nästa avsnitt då som jag antar, jag kommer spela in lite löpande tror jag nu faktiskt. Vi ska ju se till så att vi kör på med mangon och sen så ska vi ta humla då. Men, för jag glömde ju säga det faktiskt. Vi ska ju beräkna att FG på den här var ju 10-10 och OG skulle vara 10-66. Nu blev det 10-63. Så vi skulle kokat lite hårdare ändå. Fick vi ändå ut ändå, vad ska vi säga, 22 lite drygt. Jag brukar faktiskt få ut lite mindre för jag brukar faktiskt koka hårdare än vad jag gjorde idag. För jag tänker att det kommer bli så mycket skit i den här sen. Dels med all humle och dels med mangon så att jag vet fan. Jag hoppas ju att kunna fylla ett helt fat med det här i alla fall. Vilket ser lovande ut nu när det är 20 nästan. Det är drygt 22 och fatet rymmer 19. Och det bästa att fylla i fatet är väl typ 18. Så det blir väl bra. Men det blir ju då som sagt lite lägre alkoholhalt än vad jag hade förväntat mig. 10,63 ger väl 7% och 10,66 hade väl givit 7,4%. Men det får vi väl det får vi väl leva med den här gången. Och så det kommer bli bra det här tror jag. Det här är nog också den mest dyra ölen vi har bryggt faktiskt i kanalen. Jag kommer inte ihåg vad allting kostade men det köpte lite extra också. Men jag skulle tippa på i alla fall en 700 spänn kanske. Den här kostar. Så det blir gott att njuta av den här sommaren.
Så ja, vi ses väl då i nästa avsnitt utav Hembygden för alla. Det kanske kommer ett vinavsnitt här emellan, men det kan ni ju kolla på det också. Så ha det bra nu. Hej hej!